Hej, jag heter Michaela Winestrand. Varje år ger vi på Manpower arbete åt drygt 20 000 personer i Sverige. Vi värvar inte hockeyspelare, men vi gillar sport och i år bestämde vi oss för att ge alla spelarna i Karlskrona Hockeyklubb en speciell utmaning. Killarna arbetar och vi vet ju att de är duktiga på att lira hockey. Men hur funkar det när de ska göra någonting helt nytt? Häng med! Fortsätt spela hockey, grabbar! Presenteras av RCC, Ad Finans, Folksam, huvudpresentatör Manpower, när du behöver hyra och rekrytera personal. Henrik, kanske du kan berätta var vi är någonstans, du som är karlskronit. Ja, vi står 20 meter från Repslagarbanan. Jajamän, och här ska du få göra en sak som jag lovar att du aldrig har gjort förut. Och vi ska se vad det är för människor du ska träffa och vilket företag du ska jobba för idag. Yes. Då kör vi. Japp. Tjenare! Tjena, välkommen! Tack! Hej! Hallå! Hej, Tony Pöja. Tjena, välkommen! Och vad ska vi göra idag då? Ja, tanken är att du ska bistå oss och byta papp och pannor och strö och bärlägg på Repslagarbanan. Okej. Okay. Inget jag gjort innan, men får se hur det går. Börja med hjälp. Snyggt, snyggt. Hammare, spik. Det kan jag nog kontrollera i alla fall. Ja, jag är så ohändig så det kommer ju nog gå bra. Okay. Converse, det är ju bra till allting. Jag menar, så kommer Converse-skridskor också liksom. Vad ska jag göra med spikarna i vänster hand? Vad håller jag dem? Då spikar jag i den här träplankan. Varför det då? Ska jag lägga takplatta på sen. Nu börjar vi. Jag tar dem i mitten här någonstans. Den första bärläkten han någonsin har monterat. Men jag kommer träffa min egna. Nej, jag har koll. Nej, han har koll. Vi har koll. Jag har. Hur många slag per spik har du i snitt? Ja, det är 15,5 på den här. Och den blev lite sämre. Andra. Felfri. Nej, är det här en distans? Ja. Distans. Ska den ligga något sånt där ungefär? Ja, det var. Ligger grymt. Ja, det ser bra ut. Det ser bra ut. Mm. Tack. Ja, nästa grej då jag ska göra är att lägga på takplattor på det här ljuset. Jag har spikat de här träpinnarna här. Det är takplattor, inte takpannor då eller? Takpannor är det, såklart. Bra. Ja, då är det väl inte svårare än att bara lägga på de här. Jämför med lite hur man ska... Jaha, men då tror jag kan det här ju. Exemplariskt. Jag kan inte ta med en två i taget, de är tunga. Ska man lyfta då? Du kanske har börjat i fel ände. Fel ände? Det tror jag inte. Mm.
mer än min utrustning nu då. Och jag börjar med en hammaren. Tumstock eller ja, mätare. Termometer helt enkelt. Termometer, ja. Vad mäter du? Vad är det för? Om man ska bygga en brygga eller någonting måste man ha perfekt temperatur. Ja. Och sånt här. Spikar. Bra. Tumstock, vinkelhake. Bra. Mycket tumstockar. Det är mycket olika tumstockar. Där! Kul! Skruvmejsel. Mätlinjal. Mycket linjaler. Handskar. Bra att ha om det är kallt eller om du inte vill skära dig. Annan slags spik. Om du ska spika 2-in-1 helt enkelt. 2-in-1? Skulle vi kunna få höra vad det riktiga är, den där linan där? Som du frågar. Den. Snöslå. Snöslå? Vad är det? Snö. Alltså snö. Snör. Om du vill kan du få provsmäka. Provsmäka? Oj, jäklar. Uppfinning. Nightong. Men det är nog en tång. Ja, det kommer senare. Det här är. Man kan med skruvdragare. Skiftnyckel. Skiftnyckel. Bra att kunna. Nej, det är lugnt. Det är bra att träna biceps. Fy fan. Vad lätt. Ja, då är vi klara med en dags arbete på Peab. Och hur tycker ni jag har skött mig? Det har gått rätt så bra, men du har rätt lång lärningstid framför det, tror jag. Ja, acceptabelt. Definitivt. Hur ser ni med jobb eller någonting här i framtiden för mig då? Jag vet inte, vad säger du, Roger? Ja, vi måste ju gå den långa vägen här via vår personalavdelning. Men hör av dig med ett CV till mig så ska vi nog kunna ordna något. Det lär jag göra. Ja, tack för att ni tog tiden för mig i alla fall. Tack. Tack så. Tack. Härligt kämpat, men fortsätt spela hockey, Henrik. Fortsätt spela hockey, grabbar. Presenteras av RCC, Hedge Finans, Folksam, huvudpresentatör Manpower, när du behöver hyra och rekrytera personal.